inte vara så negativ, Alexandersson. Så. Jag säger bara som det är. Ja, vi är ganska säkra på att det står älg i den här småa skogsridån ner mot vattnet. Nära en äppelträdgård där det är mängder med slag. Jag är på att bli panik på riktigt. Inget vettigt snus. Det var bara en reservsnus, en tramsnus man köper på någon halvdåligt utrustad bensinmack någonstans. Men det låg en gammal i bilen, så hellre torrt bra än nytt dåligt. Okej, lösensjakt. Det blir en del vänta då, om man har en hund som söker lite rejält. Den är en självständig hund, alltså man släpper den och så drar den och så väntar man och hoppas på det bästa. Det är lite väntan då, men hellre en sån hund, en sån hund som man springer runt benen på i skogen. Problemet nu är bara att vi får skjuta älgkalv på den här marken. Det betyder att lajkan som är lös kommer förmodligen ställa en kviga. Och jämten som är lös kommer förmodligen ställa en tjur. Det är ungefär scenariot. Att någon av hundarna hittar en kossa med en kalv nu, när vi har så mycket tjur på marken, det tror jag är, den chansen är ungefär 6%. Men jag är optimistisk. Vinden ligger ju fel, så Mats måste gå med lajkan ticka kopplad ner mot den här skogsridån. Vilket innebär att om det står älg här så lär det gå undan. Och det gör det klart. Två älgtjurar, hårt stötta av både hunden och Mats. Dessutom så gick både hunden och Mats i vind så att, mot älgarna. Så att det skulle bli stopp i upptaget, det fanns ju inte en möjlighet. Nu blir det fart! Jag har min vän, två tjurar, en står i pekbacken här och den andra har ticka dragit iväg med. Det blir lite som vi sa. Ja, och kossan och kalven har gått undan någonstans för sig själv. Bra, då följer vi ticka på tracken och avvaktar lite och ser om vi behöver bryta jakten och försöka stoppa henne innan hon simmar ut till någon av öarna. Man är så pampa. Ja, det var det. Egentligen hade vi inte behövt släppa. Nej. Det är visst vad som ska hända. Det är liksom... Vart är hon på väg då? Ja, rätt ut mot några finnar. Ja, vad fan är det? Långa gärdet. Ja. Nej, men det är långt alltså, så att den kan ju stanna. Hon försöker komma förbi. Ja. Men han då ökar han. Ja. Då bara han iväg. Ja. Kommer lajka blev med hemma. Men stortjuren var schysst. Han stannade där. Ja. Medan den unga tjuren drog iväg med lajkan. Han stannade bara och tittade. Ja. Och sen när de har dragit iväg. Ja, okej, bra fixat. Han står uppe i bergen här. Ja, bra. Vad gör vi nu då? Ja. Får vi se om vi får stopp på det här om ett tag. Jakt i skärgården innebär en väsentligt stor risk att viltet går i sjön, och är hunden injagad i skärgården, då går hunden också i sjön. Så att man ska försöka få stopp på sin lajka. Och vilket inte är lättast om det är en älg som springer framför hunden. Thank you.
Efter en ganska rejäl språngmarsch så är jag närmare älgen och hunden än Mats. Och så jag försöker, jag chansar. Just när tjuren drar med sig Laikan ut på en simtur, det är faktiskt simmande gångstånd som det ser ut på pejlen, så provar jag att pipa i halsbandet. Pipa i halsbandet, vissla, pipa i halsbandet, vissla, pipa i halsbandet och vissla som en galning. Och faktiskt lyssnar hon. Pipet gör ju att hon kanske blir lite förvirrad eller undrar vad händer, och sen hör hon signalen då. Så hon vänder faktiskt och simmar in igen. Hon kommer på inkallning. Det var ju säkert en ren tillfällighet den här gången, men just idag så funkade det faktiskt. Här. Gumman! Här. Kom. Här. Vad duktig du var nu. Oj. Då är Laikan kopplad och då återstår att ta en liten funderare på hur vi ska göra nu då. Det kan vara så att det står en ko kvar där älgarna, där hon fick tag på älgtjurarna. Det är inte alls omöjligt, för det var mycket, mycket älgslag och älgskit i den här äppelträdgården. Men ja, vi tar en chansning. Det får bli jämtens jakt. Ja, nej men alltså, och är det gris där, då är det ju natt. Ja, men de är lovliga de här i och för sig. Jo, det är de, men det skulle vara roligt om hon fick tag i kossan. Ja, det vore ju helt klart det. Ja, men vi provar. Ja. Jag avvattar här om det kommer ut på ungefär. Ja. Så smäller det. Ja. Jag måste göra detsamma som Mats då. Jag måste ta mig närmare den här skogsridån mot vattnet, för att vinden ligger fel. Och den här jämthunden gillar att gå i vind då, för att hitta någonting att jaga. Risken är ju enorm att om det står älg kvar här nere så lär det bli full rulle. Eftersom både jag och hunden trycker iväg älgarna. Men vi chansar. Vi chansar. Det kan gå. Framförallt om det är ko med kalv. De är ju relativt mycket enklare för hunden att ställa. Så där, det blir ett, nu kommer en ko och kalv. Kom med. Ja, det är full rulle i uppdraget, det är klart. Men det visar sig att det är en ko med två kalvar. Det ser inte jag här, men hon har två kalvar med sig. Men det är bara en som följer henne när hon går undan hunden. När det händer så ökar ju chansen att kossan inte vill ta sig allt för långt bort innan hon säger okej till hunden och ställer sig. Okej, nu skymtade bara älgarna, men jag är rätt hundra på att det är kokalv. Men vi var ju nära upptaget här, så att det lär dra iväg rätt så rejält. Hoppas hon får stopp på det där. Ja. Nej, men det är bara en kalv med här. Okej, så det var bara en kalv här? Okej, då så. Men då har vi lite tur, för då är chansen stor att kossan stannar. Ja, det, så är det ju. Inte lär det bli tokben härifrån när ena kalven är kvar. Älgarna blir väl likadana som grisarna. De ska ner i vassarna och hålla på. Ja. Ja, men det är bara att avvakta nu och se var det tar stopp någonstans. Ja. Skärgårdsälg. Vad fan ska de ner i vassarna för? Ja, fy fan, man går upp och ställer på vitmasan och står där och glå istället. Som det ska vara. Ja. Men det är ganska intressant med taktik. Ja. Att hon står kvar. Ja. Två tjurar som brakar igång här och Laika som skäller som en idiot. Hon måste ju ha varit... Men stortjuren kom ifrån henne. Ja. Så var det. Ja. Och han la iväg direkt. Mm. Men hon måste ha stått kvar på exakt samma ställe. Ja. Och idisslat lite lugnt. Ja. Tjuren tar Laikan, ja, det är lugnt. Ja, så sticker de andra, då står jag kvar.
Men det, jag menar, det är ju 17 km i timmen så att det var lite brådis. Men det blir nog inte så långt med ditt tur. Jo då, älgkon drar med sig hunden på en liten simtur över ett smalt sund. Och så bär iväg genom vassarna söderut. Och då kan man ju inte göra särskilt mycket annat än att börja promenera. Ett tips är när man jagar med löshund, det är att träna mycket cardio under lågsäsongen. För det kan behövas. Så det blir en riktigt rask promenad på ett par kilometer. Vi delar på oss Mats och jag för att ha så stor chans som möjligt. Om det nu blir fast ståndskall. Någonstans på fast mark hoppas vi. Risken är ju att kossan drar med sig hunden ut i en av öarna. Men ja, så just i det här läget när man jagar i skärgården så vill man vara lite snabb på fötterna. Jag tar det vackert bara för att bara hon vänder och står på rätt sida älgarna nu. Så kan du gå rakt i knä på dig. Ja, jag ser det på bilen, det är lugnt. Slut. Det är balansgång nu. Man vill så fort som möjligt försöka styra det här ekipaget så att de inte går i sjön. Men samtidigt så vill man inte stöta hårt för då lär det bli stimning. Den saken är klar. Så att vi avvaktar och hoppas att hunden lyckas vända kossan och kalven. De skäller ju igen så att de är ju nära vinen eller på kanten här. Så jag tror att det är rätt gåbart, Mats, om du vill röra åt det hållet. Så håller jag mig på vägen där bak. Ja, du får chansa, för jag vill att du rör dig, för att, men annars så det är ju väldigt nära till udden och simmar över till åt västerut. Så gör ett försök. Sen om det är hundens förtjänster eller om det är älgkons val, det vet vi inte. Men det vänder inåt, och det blir faktiskt fast ståndskall en bit in på fast mark. Och efter en 10-15 minuter så börjar vi röra på oss i skogen. Och eftersom Mats och jag jagar jättemycket tillsammans så känner vi varann. Så vi går båda två på ståndskallet. Rätt i vind båda två, men i olika vinklar. För att om en av oss misslyckas och stöter så kan kon och kalven komma i knät på den andra. Men här gäller det verkligen att kunna lita på sin kompis. Och det gör jag verkligen. Här skjuts inga skott utan kulfång i den här situationen. Nu var det älgjakt. Nu var det älgjakt alltså. Ge fan i ko nu lite. Vi ska nöja oss för idag när det gäller älgen. Jag ligger ju inte egentligen en väg precis. Så kan man ju säga. Nej, men alltså det är skyttens ansvar. Nej, jag har kelar i ryggen så det är lugnt alltså. Det är inte skyttens ansvar. Det är hundägarens ansvar. För han vill att det ska vara skjutet på hund. Du vänder på det alltså. Ja. Kom där tjejen, vad duktig du var. Ja, och du var framme och luktade lite på kalven. Han slog i. Duktig tjej. Ja, duktig tjej. Ja, duktig tjej. Ja, duktig tjej. Ja, fy fan, så duktig tjej. Bra, gumma. Det gjorde du bra. Det är bra. Men det här är ju som vi brukar göra. Jag skjuter för dina hund och du skjuter för mina. Ja. Duktig tjej. Ja, duktig tjej. Tidigt i gryningen morgonen efter den här jakten så såg Mats älgkon med en kalv som blev kvar i skogsridån mot vattnet. De stod i den här äppelträdgården och mumsade i godan ro. Ja, det var... Oj, oj, oj. 400 meter genom
skogsterräng. Den ser inte så stor ut kalven när den springer i skogen, men den släpper den på backen, det tar lite tid. Först fick Lajkan tag på en älgtjur, egentligen två, men den stora tjuren fintade bort Lajkan, så Lajkan tog den lilla tjuren. Men den lilla tjuren var rätt så ilsken. Han haltade en aning, så att, men det har ju varit brunst och sådär, så han har väl fått stryk antagligen, men han var väldigt irriterad. Och där Lajkan brukar gå och kalla av, inte så fruktansvärt svårt, men när en älg gör det motståndet, då triggas ju hunden kopiöst alltså, så att det... Och så lyckades vi stå på den innan det blev simtur. Och sen släppte vi min jämte. Men det var upptaget var väldigt nära mig. Så älgarna var ju stötta redan. Så... Och det ställer ju till det lite grann, för då brukar det bli långskjuts då. Men hon lyckas få stopp på dem och vända dem från att simma och sådär. Så. Och sen är det ju så, när man jagar tillsammans med en kompis som man känner väl. Mats och jag har jagat jättemycket tillsammans. Vi känner varandra. Då vågar man röra sig i skogen. Jag litar på att han tar inga chansskott. Han skjuter inte utan kulfång och alla de där grejerna. Så, så vi rörde oss. Eftersom den här kon var lite spattig så där det var, men i och för sig så fick vi jämten till ett rejält fast onskall, men ändå, det kan gå loss när som helst. Och till slut kom Mats in och lyckas avsluta dem med ett välriktat skott. Det var väldigt härligt. Och sen är det inte dumt att jag lyckas få stopp på jämten, för hon drog ju efter kossan direkt som stack. Men hon vände och kom. Fin tjurkalv. Bra dag. Nu är den slut.